Tjena, Joel Oskarsson, chefredaktör på Surfas.se här och idag lanseras Huawei P20 Pro, men vi har faktiskt redan hunnit göra ett stort test av den här mobilen som har trippla kameror. Ja, sedan lanseringen i Paris för några veckor sedan så har vi testat Huaweis nya flaggskepp. Vi har faktiskt haft tillgång till 2 exemplar, en svart och en lila-blå version. Vi har främst testat den här svarta versionen, men det är egentligen ingen skillnad mellan dem då utöver färgen. Som vanligt så har testet pågått i minst en vecka och vi har testat den utförligt samt med den senaste mjukvaran som finns tillgänglig för dig som konsument. Vi tummar varken på kvalitet eller vår fristående opartiskhet. Med det sagt, nu kör vi! Huawei P20 Pro har ett stort fokus, kamera. Det görs extra tydligt av att Huaweis logga, kamera och beskrivande kameratext på baksidan är orienterad för att läsas i landskapsläge. Kamerorna på baksidan sticker ut en dryg millimeter från telefonen och skyddas inte av någon metallram eller något liknande. Det ökar risken för att kameralinsen repas eller skadas. På framsidan finns en stor skärm som skyddas av ett Corning Gorilla Glass 5-glas. Och nedanför skärmen har Huawei gett utrymme för en fingeravtrycksläsare. Den här läsaren är avlång och kan användas för navigering istället för den mjukvarubaserade navigeringen. Den är snabb, enkel att använda och lätt att nå. Det är dock uppenbart att läsaren tar upp utrymme för en skärm som skulle kunna sträcka sig hela vägen ner till botten av telefonen. Och den här poängen kring fingeravtrycksläsarens placering känns ännu mer aktuell när vi ser den övre delen av skärmen. För Huawei har valt att följa trenden startad i Sverige av iPhone 10. Den här telefonens kamera och hörlur är inbyggd i vad Huawei kallar för en flärp. Det gör att en del av skärmens övre del är borta. Motiveringen sägs vara att göra skärmen så stor som möjligt. Genom att skära ut ett utrymme för hörluren och selfiekameran så kan skärmen sträckas längre upp på telefonens framsida. I slutändan så kan det diskuteras huruvida den här lite annorlunda flärpen har något praktiskt syfte annat än att passa in i en trend. Men om syftet med flärpen är att erbjuda en stor skärm i en relativt kompakt smartphone så har Huawei faktiskt lyckats relativt väl ändå. Men vi återkommer till den här flärpen snart igen. P20 Pro fortsätter Huaweis nya tradition med att erbjuda vattentätning enligt IP67-standarden och det betyder att den klarar av att sänkas ner i vatten på 1 meters djup i 30 minuter. Medan Samsung är duktiga på att erbjuda så gott som alla tänkbara funktioner i sina telefoner har Huawei dock skapat vissa kompromisser med P20 Pro. Den nya modellen saknar en traditionell 3,5 mm hörlursport. Huawei skickar istället med en adapter och ett par USB typ C-baserade hörlurar i lådan och en annan funktion som Huawei saknar är trådlös laddning. P20 Pro har visserligen stöd för riktigt snabb laddning med en inkluderad snabbladdare, men den saknar alltså helt stöd för någon typ av trådlös laddning. Huawei P20 Pro har en 6,1 tum AMOLED-skärm med en upplösning på 1080 x 2240 och det ger en nästan exakt samma pixeltäthet som Mate 10 Pro eller konkurrenter såsom OnePlus 5T. Och det gör att P20 Pro har svårt att konkurrera med den detaljrikedom som Samsung och Apple kan erbjuda i sina AMOLED-baserade mobiler. Med det sagt så bör skärmens detaljrikedom vara tillräcklig för de flesta. Och likt Mate 10 Pro har också P20 Pro en lite för blå och kall bild. Med ett nytt bildskärmsläge som heter naturlig ton så kan dock en ny färgtemperatursensor anpassa och förbättra skärmens vitbalans. Slutligen har P20 Pro också en ljusstyrka på 592 nits och det gör den ljusstark och lätt att läsa utomhus. Men även här har dock Galaxy S9 Plus ett försprång med en maximal ljusstyrka på 681 nits. En av Huaweis stora styrka har länge varit batteritid och P20 Pro fortsätter att erbjuda ett riktigt stort batteri som mäter hela 4000 mAh. Och det ger P20 Pro en batteritid som är över vad något annat flaggskepp kan erbjuda just nu. Normala användare kan förvänta sig en batteritid på 2 hela dagar medan hård användning knappt kan ta P20 Pro under 30-40% på en dag. Med en snabbladdare som kan ta batteriet över 50% på mindre än en halvtimme så behöver användare av P20 Pro nästan aldrig vara oroliga över batteri. Det är en otrolig styrka. Huawei P20 Pro är den första mobilen som säljs i Sverige och har 3 kameror på sin baksida. Huvudkameran är en traditionell färgkamera med ett bländarvärde på f/1,8 och en upplösning på 40 megapixel. Den sekundära kameran har ett bländarvärde på f/1,6, en upplösning på 20 megapixel men inget färgfilter.
Det gör att den sekundära kameran bara fångar monokroma bilder. Den tredje och sista kameran har då ett bländarvärde på f/2,4, en upplösning på 8 megapixel med ett objektiv med 3 gånger optisk zoom. Hoppas den hängde med där. De två huvudkamerorna används för egentligen alla typer av bilder där den monokroma sensorn assisterar för att erbjuda mer information i både ljusa och mörka miljöer. Zoomkameran används givetvis när användaren vill zooma in, men den andra kameran kan också assistera för att förbättra bildkvaliteten. Zoomkameran är dessutom optiskt bildstabiliserad, vilket de andra två kamerorna inte är. De här tre kamerorna är en ovanlig kombination. Än mer ovanligt är ju dock den här imponerande 40 megapixel sensorn. Inte nog med att den erbjuder en extremt hög upplösning, den är också ovanligt stor. Medan mobiler såsom iPhone 10 har en sensor som mäter ungefär 1/3 tum över då diagonalen, så har Huawei en sensor som mäter 1/1,7 tum. I lite enklare termer betyder det att iPhone 10 har en sensor med en area på cirka 17,3 kvadratmillimeter, medan P20 Pro har en sensor med en area på cirka 43,3 kvadratmillimeter. Huaweis sensor är alltså mer än 150% större än Apples, och det betyder att Huawei kan få plats med fler pixlar och samtidigt fånga mer ljus. Likt Mate 10 Pro så använder P20 Pro sig av förbearbetad data från maskininlärning för att fånga bilder, vad Huawei kallar AI. Mjukvaran och telefonens så kallade NPU används för att snabbt känna igen scener och motiv. Och när kameran har identifierat ett motiv så anpassas kamerans inställningar utifrån det. Mjukvaran i P20 Pro är mer aggressiv än vad det var på Mate 10 Pro. För användare som inte gillar den här AI:n så finns det i alla fall ett alternativ för att stänga av den. Under de senaste 3 åren så har Samsung varit den oövervinnliga ledaren när det gäller smartphone-kamerors mörkerprestanda. Nu blir det dock ändring på det, för Huaweis nya kamerasystem är inte bara lika bra som Samsungs Galaxy S9-system, det är betydligt bättre. Huawei lyckas erbjuda hög detaljrikedom, bra färgåtergivning, ett brett dynamiskt omfång, exakt vitbalans och låg mängd brus. Varken Samsung eller Apple kommer i närheten. Det enda problemet vi har stött på med kameran är extremt mörka miljöer, då för hög kontrast ibland gör att delar av bilden kan bli lite underexponerad. Även med zoomkameran aktiverad så presterar Huawei betydligt bättre än konkurrenterna. Här är det verkligen inget snack om saken, med en uppsättning av 3 Leica-kameror, varav en är större än vi någonsin sett i en smartphone, så har Huawei tagit ett enormt steg framåt. Sedan lanseringen av Huawei P10-serien för ett år sedan har Huawei gått från att vara relativt medioker i mörka miljöer till att vara marknadens helt klart bästa. I ljusa miljöer så har kameran ett dynamiskt omfång som är minst lika bra som konkurrenterna. Kamerans mjukvara har dock en trend att öka kontrasten och mättnaden lite mer än vad vi skulle vilja se. På det stora hela så är ändå kamerans prestanda i ljusa miljöer så gott som klanderfri jämfört med konkurrenterna. P20 Pro har ett zoomobjektiv med 3 gånger optisk zoom, och det gör det möjligt för den att komma betydligt närmare motivet än vad konkurrenternas 2 gånger optiska zoom kan göra. I exemplet här så har vi fotat med Huaweis hybridzoom och med iPhone 10 respektive Galaxy S9 Plus zoomkamera, och därefter skärt ut samma del av bilden för att visa på skillnaderna i bildkvalitet, och skillnaderna i detaljrikedom och skärpa är stora och uppenbara. Huawei fortsätter att erbjuda kraftigt anpassad mjukvara baserad på den senaste versionen av Android, och mjukvaran är snabb men kan vara lite förvirrande och innehåller fortfarande lite underliga buggar och konstigt beteende som vi inte är vana vid från Android. Men P20 Pro är ju då Huaweis första smartphone som har en flärp i den övre delen av skärmen. Och den här flärpen gör att en del av vad som vanligen skulle vara skärm är täckt av en hörlur och videosamtalskamera. Huawei har anpassat Android för att hantera den här speciella designen. Anpassningarna är gjorda för att se till att statusikoner inte ska försvinna utanför skärmen, men också för att appar ska förstå hur de ska fylla ut skärmen. Eftersom P20 Pro har en fingeravtrycksläsare nedanför skärmen så kan telefonens mjukvara låta delarna av skärmen som finns bredvid flärpen vara svarta vid videouppspelning. Den här ramen nedanför skärmen gör då att telefonen kan behålla en symmetrisk design. Huaweis lösning för att spela upp videos är betydligt bättre än vad Apples är, som antingen döljer en del av videon bakom flärpen eller skapar svarta kanter på undersidan av mobilen för att behålla symmetri. Till skillnad från Apple erbjuder Huawei ett sätt för användare som inte gillar flärpen att bli av med den. Med en inställning så kan användare göra sidorna av den här flärpen svarta och endast visa statussymboler där.
Det gör att gränssnittet renderas i ett nära 18:9-format som till exempel passar perfekt för Netflix tv-serier. Och den här flärpen är dock inte fri från problem. Oberoende på om vi visar eller gömmer bildskärmen, den här bildskärmen bredvid flärpen, så kan vissa applikationer helt enkelt inte hantera den än. Ett exempel är Instagram som visar delar av sitt användarsnitt i det här statusfältet och bakom flärpen. Så när flärpen är inaktiverad så försvinner den delen av appen utanför gränssnittet helt. Precis som vissa appar hade liknande problem med iPhone 10 så bör de här flesta flärprelaterade problemen förhoppningsvis försvinna relativt snart. På det stora hela så är Huaweis mjukvara bra. Den fungerar för det mesta som den ska, även om vi ibland tycker att Android redan har minst lika bra lösningar på Huaweis försök till lösningar. Vi skulle inte säga att vi är stora fans av Huaweis mjukvara, men med bara ett fåtal justeringar så kan vi bli av med de största problemen och få nöjet att använda en snabb, effektiv och kraftfull smartphone som drivs av den senaste versionen av världens mest populära mobila operativsystem. Huawei P20 Pro kommer utrustad med samma chipset som Mate 10 Pro, ett High Silicon Kirin 970. Det är utvecklat av Huawei och erbjuder hög prestanda samt en separat processor som är anpassad för just behandling av data från maskininlärning. Med 6 GB RAM så har P20 Pro mer än tillräckligt mycket prestanda för att använda de mest krävande Android-apparna och dessutom ha utrymme för utveckling i framtiden. Jag hade gärna sett en förbättring sedan Mate 10 Pro, men i slutändan så presterar faktiskt fortfarande Kirin 970 bara marginellt sämre än Qualcomm Snapdragon 845. Med hela 128 GB intern lagring så går det inte heller att klaga på lagringsmöjligheterna. Den enda lilla besvikelsen vi har där är bristen på stöd för microSD-kort. Huawei P20 Pro är något utöver det vanliga, främst tack vare en smått otrolig kamera och grym batteritid. Med en bra skärm, gedigen design och bra prestanda så är Huawei P20 Pro kort sagt en grymt bra smartphone. Huawei behöver fortfarande förbättra sin mjukvara och P20 Pro saknar vissa funktioner såsom trådlös laddning och en 3,5 mm hörlursport. Trots det så är P20 Pro en smartphone som är så imponerande att Samsung och Apple borde bli lite rädda. Med den sammanfattningen så kan vi glatt säga att Huawei P20 Pro får vår finaste utmärkelse, bäst i test. Den sparkar ner Galaxy S9 Plus från tronen och blir den bästa mobilen i Sverige. Det gör den till den första mobilen på mer än 2 år som har haft den åtråvärda platsen utan att komma från Samsung eller Apple. Riktigt häftigt och spännande. Nu ska det bli roligt att se om eller hur konkurrenterna kan kontra. Och med det så avslutar vi den här videon. Tack för att du tittade. Klicka gärna på gilla-knappen här nedanför om du tittar på YouTube eller Facebook. Det hjälper oss verkligen. Klicka också på prenumerera-knappen om du vill se mer från oss, så ses vi snart igen. Tack. Hej. Huawei. Alltså, det är någon som ringer på dörren.